Har du problem med oljespill? Ingen fara. Våra oljeskiljare är redo att installeras med nivålarm. Du får ett sms när det är dags att tömma avskiljaren. Våra avskiljare innehåller både sandavskiljare och oljeskiljare som enkelt underhålls från marknivå via en inspektionsöppning. Med över 50 års erfarenhet och produktion i Norden erbjuder vi marknadens mest prisvärda oljeskiljare. Jämför oss gärna idag.